Potato 64, LR52 en 10 sticks ask är 2,5 cm hög och 12 cm lång. Volymen är 180 kubikcentimeter. Hur bred är asken? Så om vi kan tänka så här. 2,5 hög och centimeter lång. Så om vi ser så här. Så. Och lite så. Och sen så. Lite kanske. Okej, så hoppas att ni ser det. Det här är 12. Och det här är 2,5. Och det här är bredden. Vi kallar för x, det vet inte vi. Så volymen är lika med stort B multiplicerat med H. Så har vi volymen är lika med den här. Brukar vi skriva A multiplicerat med B multiplicerat med H. Men vår A är 12 och H är 2,5. Så vi är lika med A multiplicerat med B är x multiplicerat med H. Jag vill ha bara x ensam, så har jag AH. AH där. Så den här blir 1, den här blir 1. Så har jag x är lika med volym dividerat med A multiplicerat med H. Här är x nu. Volym är 180 kubikcentimeter dividerat med 12 centimeter multiplicerat med 2,5 centimeter. Så blir det bara centimeter kvar, därför du har tre där och du har en där och han en där. Så 3 minus 2 egentligen. Så har du 180 dividerat med, ni skulle lägga in i parentesen där, eller 12, 24 plus 6, 30 egentligen, dividerat med 30. Så har du 6. 6,0 centimeter.